antecknade eller vara negativ. Men när jag ser vissa människor som på andras liv, då vill jag bara flippa ur med en extativ. När de kör förbi och vissa fingrar vill jag flippa till. Jag träffade en snubbe som jag jobbar med på tunnelbanan. Fråga hur är läget, han svarar det går bra. När vi ska flytta till en skrapa, producera, börja skapa. Så du litar på din chef och ni är ett par nu. För samma snubbe lurade alla 15-åriga kids på hela deras månadslön. Jag var i rummet bredvid, jag kan förstå om någon är stressad, pressad eller hetsad. Jag var en av dem, försökte få min vara svetsad. Och de var där och snackade skit som om det betyder något. Sa det går mega bra, om det gör det där, gör det här. Men allt de ville det var bara sälja mig själv och passa vidare i kön för att hämta fler. Hustlare, hustlare, kan du se bedragare? Hustlare, och de är bedragare. Försöker mangla allt fler, fler, fler. Skriver på ett papper, företagare. Hustlare, hustlare, kan du se bedragare? Hustlare, och de är bedragare. Försöker mangla allt fler, fler, fler. Skriver på ett papper, företagare. Förstår ni vad jag menar när jag skriver så? Jag kan förklara lite närmare här i vers 2 hur det kan gå när man låter saker och ting stå. Då flyter skit upp till ytan, blir det lättare att nå till en ny nivå. Det är det som alla hustlare det hoppas på. Eller oj, företagare, så det står på alla era kliga papper som ni kallar för kontrakt. Kommer då inte följa denna mall vad jag har sagt. Tänker inte ge mera makt så att ni kan paxa allt. Eller mera tid så att ni kan slakta allt, sabba allt. För vägarna som vi går på, de är här i samma stad, beredd att bränna ner eller vaxa allt. Nera kanske toppen, det är mindre kanske botten. Sliter du för 50 lapp i timmen, har du nått den? De ligger i och snackar skit, försöker du hålla kvar det där du är. Lönehöjning, glöm det. Hustlare, hustlare, kan du se bedragare? Hustlare, och de är bedragare. Försöker mangla allt fler, fler, fler. Skriver på ett papper, företagare. Hustlare, hustlare, kan du se bedragare? Hustlare, och de är bedragare. Försöker mangla allt fler, fler, fler. Skriver på ett papper, företagare. Där fett och etikett. Man ska inte snacka skit, men jag säger bara det jag vet. Fråga dem så svarar de. Det är jag som är fientlig, som är för hetsig. Det är jag som är för känslig. Håller med, har inte varit snäll. Men jag försökte bara skydda mitt psyke och mig själv mot värdelösa ord, värdelösa gnäll. Snacka bara skit, stäm varenda chef som är sådär. Hustlare, hustlare, kan du se bedragare? Hustlare, och de är bedragare.